Niklas Bäckström, du har haft Luleå Hockey MSSK på besök i ditt gym. Hur tycker du att de körde? Jag tycker de körde riktigt bra faktiskt. Det var lite som med alla grupper, så där, svårt med att bli van med att vara så nära och brottas och så där, i början. Men de kom in i det jäkligt mycket och det verkade som att de hade jävligt roligt. Och det är huvudsaken för mig. Så då blir det jävligt roligt för mig om de har kul. Hur var upplägget för dagens träning? Jag tänkte att de skulle få testa på alla olika delar av kampsporten MMA. Brottningsmoment, hur man tänker när man är stående och boxas och olika tekniker på marken och sådär. Som armlås och strypningar och sånt. Men utan att de skulle göra illa sig. Och det har jag lyckats med, så att det var kul. Såg du några potentiella talanger? Ja, absolut. Absolut, det gjorde jag. Och det var skitkul. Hoppas du att tjejerna kommer tillbaka och tränar igen? Ja, det är definitivt. Jag var lite små nervös innan. Första gången jag kör med tjejer, alltså en så här stor tjejgrupp och sådär. Men jag tycker det gick bra. Jag hoppas verkligen att de kommer tillbaka och att de tycker att det var nice. Mycket kämpa, mycket skratt. Brukar du skratta så här mycket på träningarna? Nej, faktiskt inte. Det brukar det nog inte göra, men jag tyckte det var skitkul. Så ja, det gjorde bara att jag hade roligare. Ja, Johanna, hur var det att träna lite MMA? Det var sjukt kul. Det var jättetufft fysiskt såklart, men sjukt kul att få brottas om sig lite. Vad kan du säga om vad du kan nu som du inte kunde när du kom hit? Till exempel så vet jag att det inte är svinskönt att bli strypt av någons armbåge. Det är inte så skönt att få Linds knä i munnen. Nej, men skämt åsido, man får ju en otrolig respekt liksom för vilka idrottsmän och kvinnor som de är. De är ju sjukt extremt vältränade. Det är ju riktigt galet. Och sen den mentala styrkan såklart, som att ge sig in i bara en sån dödsmatch är ju helt galet. Vad skulle du säga att det är för typ av träning där? Jag skulle säga att det är sjukt allsidigt. Det är både liksom smidighet, bål, kondition, styrka, uthållighetsstyrka. Det är liksom man hamnar i statiska lägen och bryter. Och sen ska man helt plötsligt vara explosiv. Och nu sparkades inte väl vi kanske så jättemycket, men ändå, det är en sjukt allsidig träningsform. Och jättekul var det. Och hur kul är det att bryta av med den här typen av träning jämfört med den vanliga ni brukar köra? Ja, nej, men det är klart att man gnuggar på mycket i gymmet och ute på skogsvallen, och det har väl sin charm också. men det är klart att det är roligt att göra något annat och få höra nya röster och liksom träffa nya människor och bara se den här lokalen. Det är ju skitfrän, så att jag vet att det var jätteuppskattat av alla. Vilken av dina lagkompisar blev du mest imponerad av? Tilde Sjödin tyckte jag var en jävla beast. Hon, det förväntade jag mig inte. Lim pickade sig på sig själva borta, men efter knät i mun vet jag inte. Men Tilde Sjödin tyckte jag var hård. Hade hon kunnat klara av en Johanna Fällman? Nej, det tror jag inte. Klara!